Godmorgon. Hej, Televinken. Vad ska vi göra idag för någonting? Du ser så mycket saker jag har tagit fram. Jag har alla de sakerna. Ja, det ska bli en överraskning som du ska få gissa. Och jag som älskar överraskningar. Sen förstår du, har du sett att 3 burkar ska jag skruva upp här på den första. Åh, det luktar gott. Ja, det luktar jättegott. Vad är det? Det kan du få lukta på försiktigt, Televinken. Nej, mycket. Adjo! Vad har du tagit för någonting? Hoppa upp i sängen nu så ska jag visa dig. Okay, för du är väl inte rädd? Jag är inte så rädd, och det är väl bäst att jag är med och hjälper dig. Ja, vad det knarrar i sängen. Oh. Anita, du är klar med snoppen nu. Den är färdig. Dra den nu! Åh, den utvecklade sig, vilken tur! Flicka mig inte! Det är ganska skönt. Kanske det. Åh, oh, vad skönt! Mjölka! Mjölka! Vad fan ska du spotta, Anita? Förlåt mig! Det var inte mer... Jag vet, jag satt vis i halsen. Det var väldigt gott, men det var väldigt starkt, Televinken.